Skärp dig nu, du är tillräckligt tjock som du är. Var ska det sluta? Jägaren, varför kallas du det? Alltid på jakt. Det här imperiet, hans livsverk, min fars företag. De har stulit det. Han vet det ske. Ja, men har man så mycket pengar, har man ju en skyldighet att hjälpa sina barn nu. Nej. Fan, jag gillar dig. Spelar ingen roll vem det är. Vi får vara tacksamma att någon orkar med. Nej, visst. Vi får vara glada för att någon vill ha det överhuvudtaget. Hej, kompisar. Hej. Marcus. Ses. Hej. Du kan väl sluta packa i alla fall? Släpp! Men vem fan är du? Låt inte det här gå ut över Sus nu. Bråka med mig istället. Nu går du! Sluta stirra! Mamma? Det är du. Jag skiter väl i honom. Det är du som förstör det här. Det är dig jag vill leva med. Men gå inte. De kallar dig för järnröret. Du har en...